just go, oh, ljudet. Så kommer det sig mitt i videon som vi brukar göra. Vad är det som svarar på den här frågan? Och idag ska jag göra en reaktionsvideo. Men idag, det här är en speciell reaktionsvideo. Vi ska reagera på en annan reaktionsvideo som blir reaktion på reaktion. Och det är den här nya videon som jag gjorde för kanske några veckor sedan bara. Du som tror att han är bästa spelare. Är den bästa spelaren ever. Oj, det ser kul att jag på så här. Oj, det är kvart, så vi kommer inte att reagera vidare så kort. Hallå internet. Och tyvärr så blev det ingen morgonkart. Men jag kom på en sak här. Jag ska bara fixa mig till höger sidan. Du ser mig där och där. Och sen kommer det kanske bli en reaktion där jag sitter i mitten. Och sen kommer jag få där nere. Så det är reaktion på Europa. En annan dag. Så här är vad en av video. Ja, det är så här. Imorgon så ska jag spela in... Imorgon så ska jag spela in... Pixelworlds. Varför tar man Pixelworlds? Jag spelar ju aldrig det till. Om du undrar varför det... Det var att jag tyckte inte var roligt längre. Jag bara tröttnade på det. Och då vill jag inte spela in det mer. För det är inte kul att spela in ett spel som inte ens tycker jag är roligt längre. Och därför jag tyckte det. Men så var jag. Kommer man när det är ju imorgon, som vanligt. Men så säger man så här. Det blev inga Pixelworlds. Tyvärr. Vem gör så där liksom? Ja precis! Vem gör så? Marios Kims gjordes med värme. Det här gillar jag. Och vad är jag sen? Vi har inte spelat in det här med video ihop. Det fick jag som slut på att säga. Men man går in här som vanligt. Skriver Super Mario. Så här, och så bara... Det ser inte ut. Jag tar
det va. Jag ser det här också. Bara... Nej! Glaset sätter. Perfekt. Så pausa jag. Jag har aldrig förstört det hela tiden. Ja. Och nog förmodligen. Ja, för det är samma. Men det är ni som aldrig har spelat det här spelet förut förstår nog inte vad det är de menar med. Okej! Varför gjorde jag så för? Alltså, vad menar du med? Var det skämtet? Precis! Exakt! Så här ser jag ut! Så här ser jag ut när jag tycker om du... Eller det vet jag. Kolla då med! Det är klart att jag får göra energi av det. Men jag ska svara på den här frågan. Ja, man kommer till att ska svara. Så öppnar vi. Så då får man här. Ja. Här. Vad finns det liksom? Så. Oj. Här är det också gigantiskt. Ljus. Ja, det var det att du ska hjälpa.
Jag spelar i världen och spelar då.